Hallå och välkomna till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette. Glamping Explorer. Men vad är Jeanette då? Hon sitter där inne. Denna veckan ska ni få hänga med på lite äventyr vad vi har gjort. Och vi landat här på en favoritplats. Men det har blivit Hafstens husbilsmässa med lite andra roliga grejer. Så häng med nu kör vi! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Nu kör vi in på Holsjunga camping. Här ska vi hänga lite grann idag. Den har vi inte Den öppnar när som helst. Ska vara med och... Här har vi en jättestor äng också. Den är jättestor den här platsen. Här har vi pratat lite om att kanske ha någon god träff. Det har varit kul. Det ska vi snacka om idag. Här är vansinnigt vackert faktiskt. Precis här vid sjön och stranden. Håller han på och fiskar och fejar här inför öppningen. Så, nu ska vi gå in och göra sangria här. Har vi tänkt. Ska vi göra lite sangria och lite grejer här och ha lite grand opening. Ja. Nu ska det blandas sprit här. Ja, säkert. Ja, spännande. Tada! ställer ni där så länge. Kul! Nu ska vi preppa middag. Potatis. Det här är Kristins... hon gillar detta. Ja. Att man lagar middag tillsammans. Det är härligt. Men vad är Kristin? Ja, men hon är ju på viktiga... Hon är inte ens här. Hon är på jobbuppdrag nu. Här står vi redo. Du har fått uppdrag att fixa potatis. Där borta har vi grillkocken. Och här har vi Betsy som har gjort tilltugg till sangrian. Små härliga snittar. Och ja, det är fullt ös här. Mysigt va? Jättemysigt. Eller hur? Jättemysigt. Solen värmer gott i ryggen här nu. Ja, det är faktiskt lyxigt. Och här är ju så himla fin miljö också. Så man blir bara... Ja, man blir faktiskt lite förälskad här. Det är så himla mysigt. Titta. Ser ni där? Sjön. Ja, den har jag filmat flera gånger här. Men nu är verkligen kvällssol på det också. Det här är lite fräckt. Nu ska vi grilla maten på ved. Här är inga briketter. Här är ingen kol. Här kör vi hardcore deluxe. Men utsikten här, den är to die for. Se vad trevligt. Men nu går det Betsy? Det går bra! Alltså det är ju lite dåliga grillarna. Alltså. Grillmasters är inte jättebra. Han har inte skött sitt jobb riktigt. Nej men det kan ju inte vara, en gris kan ju inte vara röd. Men nu blir det bra. Nu blir det bra. Nu blir det bra. Ja, man ser lite sim. Ja, här är det fullt ös. Och grillmästaren han står där och... Jag är ingen grillmästare. Jag har bara startat upp grillen.
Ja. Ja, du får lite bakläxa på bilderna här. Igen? God morgon. God morgon, god morgon. Du smakar kaffet Jetta? Det var Jättat. Det var jättegott. Ja. Extra gott. Vi sitter med sidodörren öppen. Det kommer sol in. Ja, det är himla skönt. Underbart är det. Men vi var ju med och invigde, startade upp Holsjönga camping igår. Det kom redan gäster igår som knackade på dörren hos dem som sa: har ni öppet? Har ni öppet? Kan man få köpa mat? Och idag i morse, nu när vi är inne, vi vaknar väldigt tidigt, så började det rulla in bilar där också. Medans, ja, det hade inte riktigt öppnat än då heller. Nej. Men det är ju fantastiskt roligt. Ja. Det är det är några som kommer komma från Tyskland idag. Säsongsgäster och försäsong och lite sånt. Så det blir nog lite russel här idag. En uppdatering när det gäller vattenpumpen. Ja, just det. Vänta lite. En uppdatering när det gäller vattenpumpen. Förra vloggen så ställde jag frågan, eller jag vill ha hjälp, och ni är fantastiska. Så mycket hjälp och så mycket kommentarer. Alltså man blir ju bara glad att man får tips och hjälp. Och jag fick en kommentar som sa så här. Han kände igen problemet att vattenpumpen tickade lite så här. Han sa så här. Att han hade tömt hela systemet. Varmvattenberedaren, alltså allting var tömt. Och fyllde på igen. Och då försvann hans problem. Och vårat system har ju vi har ju inte tömt systemet sedan vi kom hem egentligen. Utan vi har haft på värme, vi har ju använt bilen. Så jag gjorde det. Eller ja, jag har tömt systemet för flera dagar sedan, men nu fyllde vi på igår. Och det var det som var grejen. Tada! Så glada för det. Jättehärligt. Ja, så det kändes riktigt skönt. Så det var inte värre än så. Konstigt, men tömma systemet, låta det bara stänga allting och fylla på igen. Så nu Robban är glad. Ja, jag är glad. Jag är också glad, självklart. Ja, här sitter vi och njuter nu. Vi ska rulla vidare idag. Jag hade tänkt att vi skulle stanna kvar här eventuellt idag också. Men vi vet ju att det är mässa på Havstens Resort i helgen. Ja, jag börjar idag. Så vi börjar faktiskt röra oss ner mot kusten. Har vi bestämt? Ner mot. Ja, men ner eller in eller vad det är spelar ingen roll. Mot Uddevalla. Nu är det officiellt öppet. Nu har de öppnat campingen. Och ni kan köpa äppelspritzer här. Astrid kommer sälja den till er och andra. Ja. Hur finns de? På Holsjönga camping. Ja, vi har checkat in på camping. Jättemysigt. Och så har vi riggat upp lite. För det är ju så när man kommer på camping. Då är det ju lite självklart att man ska ut med stolar, ut med matta, ut med det. Det ska utnyttjas allting. Vi har faktiskt också dammsugat lite, städat. Vi ska fixa lite mer inne. Ja, vi gör ordning lite. Så att det var lite skönt. Och vi ska ju på Havstens husbilsmässa imorgon i Uddevalla. Men vilken camping är du på då? Nu är vi på camping Unda. Den är ganska tom just nu. Ja. Men säsongerna har ju kommit hit. Och det är ju här Jekitas ska ha sin träff. Mm. Så det är spännande. Vi har varit här för många år sedan. Ja. Det stod på
ängen där. ängen här borta. Ska Och vi där se. har de ju rådat till med elplatser. Det fanns ju aldrig el där. Nej. Bakom stugorna här. Och badplatsen. Det är badplatser runt om. Vi har en hamn som är lite där nere. Och sen bakom här finns en stor fin badplats. Så en trevlig camping ändå. Ja, men den är fantastiskt bra för barnfamiljer. För där borta bakom så är det Ja. väldigt långgrunt. Ja, där Och grillar här folk kan och du, grejer. är det lite djupare och du kan hoppa och allt möjligt ifrån. Men nej, det är salta, det är ju havet. Ja, det är ju så. Men nu sitter du och har det gott där, va? Mina nya tofflor. Ja, just det. Får jag se. Vi var på utförsäljning på Shepherd i Svenljunga. Skitmysiga. Jag måste visa mina också. Jag ser här. Det silver. Alltså vi älskar att gå i sådana. Och det som är så bra med de här är ju att de har sula under. Så man kan ju gå ut med dem. På morgonen och så. Inte dumt, va? Fina grejer. Ja. Men det är underbart. Näs- Ja. Ja. Det är ju inte ett moln på himlen. Nej. Skön jäkla vinden. Ja, vi är så trötta på vind efter Spanienresa så du anar inte. Nej, Alltså. det går, man vill... Det är nästan allergiska reaktioner. Så vi sa just det. Alltså nu är det så här. Jag kan säga en annan sak också som vi kan lite snacka om här faktiskt. För att jag ska vända mig om så jag pratar till er också. Men lite så här. Att släpet har ju hängt med oss i Europa. Och vi har ju haft skoten i den. Men också många andra saker. Jag kan säga så här. Det har varit så smidigt och så himla härligt. Det är liksom... Ja, men det är våra förråd. Eller vårt garage. Och nu tycker jag det är så lyxigt att ha det med sig. Jag håller du inte med mig? Jo, det är jättelyxigt, men nu har det blivit så här för vi har ju Vi har grejat och vi har flängt och vi har haft saker med oss och vi har hämtat saker. Och ni vet ju att vi har delat ut sprits lite här och där. Så vi har haft bilen full med sprits och grejer. Men också måste jag säga att... vad var det jag skulle säga med det då? Jag vet inte jag. Ja? Skulle du be om ursäkt att vi körde runt med släpet? Nej, eller? det var ju någonting som var så fiffigt. Nu tappar jag hela den grejen. Att det är som ett stort garage när det regnar ute? Nej, det var något annat. Jaha, okej. Ja, det kommer väl. Jag får väl komma tillbaka med det som jag tänkte jag skulle säga. Men det har varit väldigt, väldigt, väldigt skönt i alla fall. Jo, det var det här. Att vi har ju ett vindskydd. Ett Kampa vindskydd, va? Som vi hade till husbilen. Kampa Air, sån här luftvindskydd. Ja, och det har inte vi använt så här jättemånga gånger. En Men gång nu när på- vi har släpet så kan vi ha med det. För det hade vi behövt här idag. Alltså det hade varit helt... Då hade vi kunnat ha varmt och gott och chilla dill. Ja, jag fick en idé när jag såg Magnus och Pernilla nere på Persköps ställplats. De hade med sig sitt. Ja. Ja, våren är inte dum med vindskydd faktiskt. Prylar. Man kan aldrig få nog av prylar. Eller vad säger ni? Ja, vi får hjälpa varandra. Vi får byta med varandra. Det kan man göra istället för att bara köpa nytt också. Men det är så jäkla roligt. Ja, nu ska jag fortsätta med min lilla fredagsdrink här. Och mysa. Så vi ses med er om en stund. Då lämnade vi Unda camping och ska dra oss mot Hafstens mässa, Bohuslänsmässan. Men när vi kör från Unda, då ligger ju också fritidsfordon Uddevalla. Vi är lite tidiga, men jag tänkte, jag har sett något som jag blev lite nyfiken på. En hymerplåtis. Kanske kan smita in här lite och kolla, kanske. De ska också ha en liten mässa och lite bjuda på mat idag här. De har verkligen fräschat upp hela det här. Det var många år sedan vi var här, men det ser jävligt mycket trevligare ut än vad det gjorde innan. Vad heter den? Yellowstone. Hymer Car Yellowstone. 2018. En 2018.
Okej. För 800 000. Ja. En 2018 för 700 000. Men den här Challenger, ser lite fräckare ut. Här har vi en Karman ju. En Karman Davis. Det är precis samma inredning som vi har. En 2021. Samma årsmodell som vi har. Alltid roligt att kolla lite. Det är en grå Karman Davis som vi har. Det är roligt att kolla. Det spelar ingen roll om man är nöjd med det man har, men det är alltid roligt att titta lite. Ja, det är lite roligt. Men man blir lika glad när man tittar också som passar det. Det blir billigare. Det är mycket billigare. Nej, ska vi... De har ju inte öppnat här. Vi bara smyger runt här lite. Ja, det gör vi. Vi åker och parkerar oss Ja, på Havsten. på Havsten. Ja. Nyss inkommen väntar på rekord. 1,7 mille. Årsmö 2023. De här är ändå lite snygga. Ja, de är väldigt snygga. På tal om att det blir dyrt när man går och tittar. Jag kan bara säga att jag vet inte hur jag någonsin ska komma bort och vänja mig vid att inte ha en skjutdörr om jag ska ha en sån här. Vadå skjuter? Vad menar Jag du? älskar min skjutdörr. Det här är ingen skjutdörr på. Men du har ingen skjutdörr. Du har en vanlig dörr. På våran plåtis. Jaha, du menar så. Jag säger, sidodörrar, hur ja. ska jag kunna vänja mig bort och inte ha en sån? Det går bara inte längre. Gör det inte det? Nej. Ja, okej. Det är ljuvligt. Alltså. Sen står vi som reportrar. Nu börjar rulla in folk här och undrar om jag står i mick framför näsan. Ja, vi tackar för denna stunden. Vi åker vidare till nästa. Ja. Följ med! Så, då kommer vi in här. Då rullar vi in då. Länge sedan vi var vid havet. Eller inte så länge sedan ändå. Vi var i Marstrand, Instan. Ja. Vitsipporna de har kommit verkligen nu. Ja. Härligt. Underbart. Här är så här konstigt, man tänker alltid liksom så smalt här med alla stora fordon som kommer här. Har du snott den bilen? Ja. Det var ju Anders från Husbilslandet. Det kände vi inte igen. Han hade lånat en bil tror jag. Ja. Herregud, så som någon simmar där ute, eller var det inte? Oj, det kanske är... Har de parkerat redan här uppe? Nej, tror du det? Ja, då blir jag orolig i så fall. Du kör på här. Jag tänkte där. Ja, vi ställer oss där borta. De ställer oss bredvid husvagnarna. Här kostar det pengar, va? Dagsparkering, camping. Men det tror jag är nu när... Du vet, det här är en stop and go för campingen. Ja. Men herregud. Ja, jag hittade Robban. Han har stuckit in i en Affinity. En ny modell som vi inte har sett. Inte Affinity henne. Nej, Men, nej det här är... men inga fönster Nej, här. jag Och får inga säga att här kände jag mig lite instängd. kanske är här bak. Jag vet inte. Ja, Ja, där var där det. var fönster. Men kolla de här skåpen. De var lite strange. Ja, men de har ju de med de andra också. Men kan ju inte packa dem någonting. Nej, Det är bättre att ha gjort dem lite bredare. kanske ett par hoprullade sockar. Ett par kalsonger. Ett par kalsonger, ja.
Men nu får jag backa ut här för det var väldigt smalt här. Och här är... Det var alltså extremt smalt här. Ja, det var det. Ja, men det var roligt att se en ny... Det är på ett manchassi. Duschen. Lite... En dusch och... Nej, väldigt sterilt. Men alla är ju sterila om man inte får piffa dem, Jeanette. Men just att det är på ett manchassi. Och att den här är ju 6,80 eller? Det är en stor bil. Stor bil, men känslan för mig var trång inuti. Och Helt klart. 6,84. Väldigt snygg. Om man säger så. Det är den ju. Ja. Nu går vi här och... Man kan nästan tro det. Fiffet. I vilken bil är du inne i nu då? Nu är vi i en cool Jura. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Den är snygg. En lite mer... Extura heter det, ja, just det. Den är fin. Ja, den är fin. Kombinerad dusch och... Stort på något sätt. Ja, det känns bra. Ljus och härlig. Ja. Ja. Ugnen där uppe. En induktionsplatta, 2 gasolplattor. De är lite väl tajta de här tycker jag. Men det är bara vad jag tycker. Men det är en fin bil. Vilka var tajta? De här. Ja. Men det är en fin bil. Helt klart. Är det nästa, Jeanette? Ja, det var nästa. De här är ju riktigt coola. Kolla där uppe. Kliv på, Jeanette. Här, kliv på. Ja. Så gör det då. Jag tycker de är jättetuffa. Sen drar man ju ut över bädden där till Den? för där får man ju en säng som är Ja. 2 gånger 1,80. Okej. Utdragbar säng här uppe. Kan man ju välja hur man vill ha Kök, inredning. Den här har ju som ett litet tent. soffa, Mm. spis. Kan man beställa en större Plant. plant och så kan man bädda här också för Ja. barn eller hundar. Mm. Fast då får du ha bilen själv först och främst. Ja. De är Här har jättetuffa. de ett paketpris på den här. Hur går det, Jeanette? Sätt jag foten på visste att du dragkroken. Sätt foten på dragkroken. Nähä, du hoppade den. Annars var det ett extra steg. Ja, du kan filma där istället för mig. Jag menar jämfört med Northern Lights Camper eller något så är det ju, de här ligger på 250 000. De är lätta. Mm. Och sen när du fäller ner på pubtaket så det blir ju ingen höjd. Nej. utan det, Du kommer fram överallt också. Men det är ju det här, nu kommer vi, ska vi se. Det är det att det är så lätt att göra det mysigt så. Ja, det gör ett camp, ja. Det är lite annat än vad man kommer inrullande med stort fordon liksom. Ja, vi går vidare. Ja. Benimar, de är inte jättestora i Sverige. Men otroligt stora i Europa. Här har du den här vyn som alla vill åt. Kolla! Ligger här morgonkaffet här. Titta ut över havet och vyer. Typ samma planlösning som vi har. Det var ett väldigt stort kylskåp. Mm. Nej. Men jag vill gå och kolla på knausen. Ja, vi ska kolla på knausen. Ja, det är så mycket att filma och visa här så att det är svårt att få en känsla för fordonen. Nu gör han tummen upp här så då får jag hänga på.
En box time. Den här. Alltså, Ja, jag gillar denna. Jag gillar Knaus. ja den är lite mörkare bara. Eller lite blandat Det är faktiskt. det jag gillar, att det är blandat. Ja, Alltså det är inte... men då får du hålla på och klättra där med stegen och sängen. Och Ja, det är en nackdel. Och jag gillar inte att det är en sån att man hissar. Jag vill ha en fast säng så jag kan gå in här. Ja, Det är en prio-grej. ja, det är lite så. Men annars är den fin tycker jag. Just att det de nyttjar färgerna. Nej, de får skärpa till sig när det gäller sängarna. Förstår de inte att när man är iväg länge då vill man inte ligga i någon jävla hissäng. Jag vill ha en riktig säng. Men det här är för äventyren. Ja. The Adventures. Ja, Men en svart historia det. Men det är en liten. men den är snygg. Ja, men den är 5,5 meter eller något. Här har vi en Knaus, den är ju större va? Ja, den är 6,80. Hahaha. Ja, den här tyckte jag ju var snyggare. Direkt. Även om den var liten. Herregud, den var ju luftig och fin. Det är detta. Här skulle man egentligen stå. Fin plats här i Avsten. Camping är all ära, men här var ju bättre. Det var det bättre. Också nu. Men jag tyckte den här var mycket coolare än den andra. Ja. Snygga lampor. Men det är också höj- och sänkbar säng. Ja, men den Men den var inte fel. här var lite luftigare. Ja. Och att du kan... Toaletten. Nu blir det mörkt här. Men alltså att man kan stänga toaletten lite enkelt så. Och ha Men den kan vi dö? stängd. Den bredvid. Ja. En sån här kostar 1 016 400. Ja, men rymlig för att vara en kort liten bil. Verkligen. Snygg. LED-list och lite sånt. Vad kommer vi nu då? Nu går vi in i en Knaus Boxdrive 680 ME. Mm. Här står det bubbel och grejer. Det borde är gott. Ingen ben här då. Nej. Skönt. Ja. Men det är en king size bädd alltså. Här kan du gå in. Och man står så här, man når sina skåp och det här. Det gillar vi. Ja. Väldigt små Kolla den här skåp stora förstås. sängen, Jeanette. Herregud. Ja. Kolla den här stora sängen. Ja. Och så kan du höja och sänka den. Ja, men det syntes ju inte riktigt. De var den ju här på syntes sidorna. inte. Det var ju bättre. Mycket bättre. Ja. Ja, den här gillade jag. Den här var fräck. Den var fet. Den var väldigt smal i gången bara. Gå in och titta på det. Ja, vi var ju på en sväng på Unda camping också och där hade inte vi varit på många år. Nya ägare, de har fräschat upp det. Duscharna var ju fantastiska. Och jag var lite lat. Bara slängde in kabel för vi hade ström där när vi ändå betalade för det. 415 kronor per natt. Men det var nog de bästa duscharna vi har testat på väldigt länge där. Nej, men det är en fin camping nära havet och bra restaurang. Och... Nej. Så det är väl roligt. Men nu har vi kommit till ett favoritställe. Här ska jag testa mitt nya eldnät. Som jag köpte i Tyskland på vägen hem från långresan. Jag kunde inte motstå frestelsen. Jag använder ju inte elkabeln jätteofta. Jag tycker det är gött att ha den nedpackad så här. Annars kan man ju ha den lite mer lättillgänglig.
Ja, men vi tänkte bygga lite camp här idag och ha det lite mysigt. Så det är helt vindstilla här nu. Ja, det är underbart här. Här gillar vi att stå. Och det är våran lilla plats. Vi har varit där flera gånger. Nej, men just när vi var på Västkustens husbilsmässa eller Havstens husbilsmässa, där var vi förra året. Det var ju precis en månad eller ett år sedan. Så mycket underbara människor vi har träffat och stått och pratat med, och kameran åker ju inte alltid fram. Det är bara, man springer på roliga underbara följare och andra kompisar, och nej, det var roligt att åka dit, och mycket fina husbilar. Mycket fina husbilar. Då var då bara resten kvar. Eller om jag ska gå ner och sätta mig och fånga ögonblicket lite. Ja, det här är rogivande för själen. Eller vad säger du? Tycker du också om det, att stå så här mitt ute i skogen? Nej, jag får fortsätta. La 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 la. La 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 la. Tänkte vi skulle inviga våra värmefiltar också. Nu när vi ska elda lite här och kanske blir lite myspys. Ja, förbereder dem lite. Slipper man frysa om ryggen. Det är lite som Sesam öppnar dig. Det här med... Med du. Checka. Inviga dem också. Värmefilter med batteribank. Så här ser de ut. Man bara sätter dem rätt över så. Och så sitter den lilla fickan här för batteribanken. Även fast vi ska elda här så är det ju rätt gött att vara varm på baksidan. Jag får känna. Nej, det här kommer bli gött. Gött! Jag gillar att de sätts åt lite. Alltså, de här kommer inte glida runt. Det gillade jag. Jag har satt våra nya batteribankar på lite laddning så att de ska vara färdiga till eldningen. Tror ni att det här blir bra? Det här jag har dukat upp nu, eller? Det återstår att se. Ja, nu börjar det blåsa givetvis också när vi ska brassa på lite eld. Vad tror du, är den för nära, Jeanette, eller? Ja, det kan nog vara lite för nära. Bättre att ställa den lite längre bort och så får vi flytta fram allting i så fall. Vi sätter den där. Vad gör du? Ja, vad
här sitter jag och myser lite grann. Jag jobbar. Jobba. Ja. Men du var lite hungrig. Jag var hungrig och det är så skönt att det kommer in lite frisk luft här. Jag sitter här. Grill with a view. Det jag gillar med de nya pallarna, det var ju att de är robusta. De är rejäla. Funkar som en extra stor. Oj. Det är gött med att grilla korv och bröd. Jag fick träffa mitt lilla barnbarn idag när vi åkte från Getskär som vi sov i natt och så åkte vi ner till Kungälv. Nu är vi hos lilla Alba och myser, farfar. Pussar. Mycket att titta på. Mycket att titta på, mycket spring i benen är det. Fick jag krama om lilla Alba lite. Det var lite gott. Och så ska vi träffa andra barnbarn i veckan här nu. Jag skulle kanske vilja haft på någon sida, har jag funderat på ibland, om man skulle haft en sån här vik kanske här fram eller i fronten, om man kunde vika upp ett bord i rostfritt eller någonting. Jag känner ju en plåtslagare nere i Skånetrakten. Kanske är något han är sugen på. Magnus på MP's Adventures. Han är duktig. Så jag kanske ska fråga han om han kan ge mig lite tips. Det hade varit roligt. För ibland när man kommer till något ställe och man kanske inte vill haka av släpet eller så är det bra att ha det på. Då kan det vara gött att vika upp det. Sätta på den här grillen eller en kokplatta. En gasolplatta eller induktionsplattan eller någonting. Så kan det bli som ett litet vindskydd kanske. Vad vet jag? Jag sänker nog lite. Satte du på värmedynan eller? Nej, inte än. Nej. Nu behövs det inte för nu är solen värmer dem. Vad gött. Men jag tänkte att du får bygga din egen. Ja. Men jag kan stänga av värmen nu eller? Ja. Vet du? Dressing eller? Gott det? Ja, skål på dig då. Nej. Senap på det bara. Åh. Inte senap. Får jag sitta här eller? Jag har sett dig. Vad lyxigt. Vad gott. Aj. Jag tyckte de var så rejäla, de här fotstöden. Åh jävlar. Den är väldigt god den här korven. Mm. Ja, det är ju inte en vanlig hotdog va? Här är mysigt. Här är mysigt ja. Här är rogivande. Ja. Det blir mycket smask här du. Det är inte så trevligt. Det är en ursäkt. Vi ska nog smaska vidare här men grilla korv ute i naturen är... Vi var ju nere i Kungälv, Göteborg. Man var mycket längre det har kommit. Ja, lite. Björkarna hade ju börjat spricka och gräset så mycket grönare. Och Ja. Hampus, min pojk, han hade börjat klippa gräset idag. Ja, inte han. För det orkar jag inte, så han hade ju köpt så här robotgräsklippare. Men han gick runt och tittade på dem bara.
Det blir väldigt fint gräset. Ja. Nej, jag ska hämta någonting att dricka. Ja. Det är lite härligt. Man kan stå i baren så här, va? Ja. Det är mysigt. Det här ska bli mysigt, ja. Jag kunde inte hålla mig. Jag tänkte att jag skulle invänta lite... kom igen. Jajamän. Det är synd att det skulle... När vi kom så var det vindstilla. Givetvis så... Åh, vad det luktar gott faktiskt. Ja, visst gör det. Ja. Torr, fin ved. Ja, jag kunde inte hålla mig. Jag var ju tvungen att dra på lite här som vi såg alldeles nyss. Men när vi kom förut, då var det vindstilla. Jag skröt, här är det så skönt och allting. Så givetvis när man ska börja elda så börjar det blåsa upp. Jag tycker den funkar bra. Elden kommer ju upp lite och det blir varmt här under. Det är ju rätt skönt. Ja, givetvis så blev det en Robban-variant igen. Jag skulle ju testa värmedynorna nu. Och hade ju varit på NetOnNet och köpt 2 lite mindre powerbanks. Givetvis köpte jag 2 för svaga. Så vi hade en gammal variant här. Så det behövs lite rejälare kräm. Så jag får köpa 2 nya. Så de måste vara på minst 20 000 ska man säga, mAh. Så att de håller i flera timmar när man sitter ute. Men nu känner jag, och nu börjar det bli gött. Ja. Så det är också en sån där grej att när man köper en värmedyna, då gäller det att ha, oj jädrar vad gött. Man blir lite kall i svanken. Och oftast när man sitter här så blir man ju alltid varm fram till. Men ryggen och svanken och det och rumpan kan man bli lite kall om. Men det här var riktigt gött. Så det var skönt. Det kan jag rekommendera. Nej. Jag säger tack för idag, så syns vi mer imorgon. Jeanette gick in, hon behövde svara på några mejl och jag sitter här och tittar på elden och filosoferar. Men vi syns mer imorgon. Men god morgon, ny dag. Här står vi i skogen. Titta. God morgon. Jag har ju stått ute och lagat frukost hela. Det är ju lunch nu. Men det kanske är god morgon för dig. Eller så är det god middag eller god kväll. Ja. Vi är så glada att ha er med er här på kanalen. Och våra filmer blir ju lite röriga tycker jag. Lägg av. Alltså när vi var på Havstens minimässa här så var det många som kom fram. Eller flera stycken kom fram. Och sa att det är så roligt med våra filmer för att det händer så mycket. Det är underbart att höra det, för det blir jag jätteglad av. För det är ju mycket som händer kring oss. Mm. Och som ni ser, nu står jag med en mössa här, där står Royal Camping på. Och det är ju så här att vi har ju nu startat ett samarbete och jobbat tillsammans med dem. Sa du mössa? En keps. Ja, stolarna. Och det var bra, det var 2 i denna. Perfekt. Gud vad spännande. Åh nej! Det gör inget. Ska vi se hur de matchar vårat. Snygg färg faktiskt. Det finns ju grått med, men Eleganta, va? jag tyckte att det var lite roligare och lite finare. Tjusiga. Jag vet att du kan göra så här. Ja. Och så kan du
Får jag prova det? Ja, helt. Rejäla sådana då. Är det? Ja. Det är bara en bira som saknas. I solen nu, äntligen vårsol. Åh, vad gött. Det är en rejäl dyna. Åh, jävlar. Oj, du kan nästan sola i den. Du kan sola i den. Nähä. Det var ju bra. Hej då. Jättekul och det känns så roligt. Vi är så stolta för det. Och vi känner att vi ska tillsammans med dem visa lite nyheter och lite olika saker. Och på rull, hur vi använder det och hur man gör och använder dem ute. I vårat liv helt enkelt. Ja. Det som är det roliga också, det är att vi kommer köra utlottningar. Vi kommer ha tävlingar tillsammans med Royal Camping. Du kommer ha chans att kunna vinna olika saker. Men häng med på Instagram, Facebook. Där kommer vi nog göra mycket sådana saker. Och Ja, det här är ju en del av vårt arbete. Och vi tycker det är så roligt. passar oss perfekt. Vi hoppas att du också tycker det här känns kul. Så, men det är bara det. Det har ju också varit med om och gjort massa roliga saker förutom det denna veckan. Men jag har gjort ett sockerlag med våran egen smak. Tillsammans med Simple Sisters. Ifrån Svenljunga. Vi var ju där en hel dag. Vi satt och drack alkoholfritt. Men vi blandade och hit och dit. Nej, du hade lite kava. ja. Jag körde ju. Så Och du, jag provade faktiskt också med gin. Ja. För det är ju det som är. Vi ska göra mocktails och cocktails. Så det är både för smaker med alkohol och utan alkohol såklart. Absolut. Vi står här nu hos Simple Sisters i Svenljunga och ska prova sockerlag till våran äppelsprits. Ja. En liten specialsmak som vi designar ihop tillsammans. En special edition. Tillsammans med äppelspritsen. Så drinkarna ska bli ännu bättre. Men Jolina som driver det här med sin syster och allt det här kommer bli lite spännande. Så, men i alla fall, det jag tänkte säga var att det kan skilja sig lite batch till batch. Så att kanske att det är lite mycket citron i denna nu än vad vi hade tänkt. Nu sa jag ju en av dem, men det kanske inte gör något. Nej, det gör Nej, det. nej. Nej, det är klart. Bra. Ja, det är skål, det är torsdag. Då smakar vi. Den är god. Den är god. Och det är det här vi vill när vi provsmakar sockerlag. Det är ju att den ska vara god bara att dricka som den är. För ibland har vi testat att göra smaker och så har de inte riktigt varit så här. Nej. Att det varit så här, wow, vilken sockerlag. Så att det är väldigt viktigt. Och det är jättekul att denna är det i och med att ni gärna vill Ja. ha vi detta. är ju lite sugna på den här smaken. Nu Den här avslöjar gillar jag. inte riktigt än vad det är för smak. Nej. Men alltså, jag gillar det blir lite sting också. Ja, det är kul i drinkar. Så nu har jag ju köpt typ lite apelsinjuice, lite morotsjuice. Lite att man kan blanda så också. För det har jag sett är väldigt gott ihop. Men jag vet inte. Nej, vi ska prova. Men stinget kommer lite. Den ligger där som en liten ton. Ja, jättegott. Jag tänkte att det är ju det som är så gott. Att man kan ha både prosecco och faktiskt spritsen. Ja, Om man nu vill göra en cocktail. Ja. Och vill man bara göra en mocktail så gör man ju med bara spritsen. Ja. Precis, det är jättebra. Vi vill att det ska passa alla. Det blir samma drink men det blir liksom en alkohol och en utan. Ja, och det är ju så vi Jobbar. jobbar. Helt klart. Så Ja, bra. spännande. Och nu ska vi ju, inte nu då kanske, men vi ska ju inviga din sifon. Ja, Så där har vi också tagit sockerlagen med lite äggvita bara. Tillsammans med en äppelsprits. För det kan ju bli en ganska bra kombo, bara de två. Då börjar vi med det som en bas. Ja. Precis, sen kan man ju addera mer eftersom om man vill. Och så får du, eller ska jag vara den som häller upp? Ja, du du kan kan vara bartender. Precis, det är jag mer bekväm med. Hur mycket ska jag ta den? Vi kan nog hälla lite över så. Ja. För det är så att det kommer ju upp hela vägen här. Okej. Ja. Så det är Men nästan den så- kan nog vara bra till det om du inte vill ha så sött. Ja, det går ju att addera sen. Jag kan ta den sötare. Ja. Oj, Oj. Nu är det fest. den är Det är lite lite... spritsligt. Vad häftigt. Jag gillar när det är bubbligt. Ja, Ja, det håller jag med det är om. festligt. Det är kul, ja. Det är Och festligt. Det är jag lite gillar- tjusigt. Ja. Vill Ja, ni ha något att röra runt med så
Ja. Kan man ju vara bra. Var det de här ätbara? Nej, de här är inte eller alltså... Testa inte de här. Det är i bambu. Ja, halm eller Ja, någonting. ja. Så, Man kommer där ner där. ja, tänkte att det blir nog bra om man gör så. Så du dör ju inte om du råkar äta dem. Men det är nog inte jättegott. Nu smakar jag. Nej, får du... Okej. Ja, jag har som sagt inte smakat på detta än. Nej. Nej, skål. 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 Jag gillar det. Och då är inte jag jättemycket fan av ingefära. Nej, nu sa jag det. Nu får ni Det gör blippa det. Men jag är ju ingen ingefära-fan heller. Det är ju... Det är jag som älskar Ja. det. Alltså det här är både nyttigt, läckert och gott. Men om vi... Det var jättegott. Mm. Och tänk en liten gin, eller om vi nu gör det Ja, men precis. drinkmässigt, så lyfter ju det ännu mer. Ja, gud, Ja, ja. jag har gin. Och sen när allt är väldigt kallt. Då, Så- Och blir det ju. spexa till det lite med en sån här också. Mm. kom igen nu, ta i nu. Nu toppar Ja, jag. toppar du... För oss alla här. ja. Ja. Nu rör om här lite till. Ja. Men jag förstår vad du menar. Men den var god som den var. Mm. Jättegod. Nu blir det syrligare. Mm. Lite krispigare. Du känner äpplena Ja, det gör man. och du Och det känner är att... nästan förhöjdes nu. Mm. Ja, äpplena förhöjdes helt plötsligt när vi... Ja, det är det. Mm. Ja, men jättegott. Ja, det tycker jag med. Det är Ja. alltså fräscht. Ja, jag hade inte blivit ledsen om jag blev serverad ett glas med detta. Vad ska vi testa på detta nu? Nej, det gör jag jättemycket. Ja, det tycker jag också var jättegod. Och där tog filmningen slut. Ja, då är vi redo. Så det här samarbetet ser vi jättemycket fram emot, ska bli jättekul och vi tänker vi ska utmana det här stödbensölen lite grann och få en annan touch på det hela. Vi kan inte bara ta stödbensöl, vi måste väl lite goda drinkar också när vi kommer fram. Stödbensöl? Nej, men komma fram-öl och sådana här grejer tänker jag. Nej, nu levlar vi upp lite. Nu levlar vi upp. Och ja, vi har bubbel och babbel på gång. Vi har massor på gång så vi tänkte att vi skulle avrunda den här filmen nu. Men det var som jag sa förut i filmen att glöm nu inte gilla, kommentera och prenumerera. Följ oss på våra sociala medier, Instagram och Facebook. Det är där det händer saker mellan filmerna. Mm, det är det. Men det är underbart att ha er med, att ni är med oss digitalt så här och så jättekul att träffas när vi ses på olika platser i sommar. Och vi kommer att vara ute och rulla på många platser nu i år, denna sommaren och våren. Så jag hoppas att vi ses. Men tills dess. Ha det gött nu. Hej då! Hej då!